Samhället i stort och bilindustrin är i en omställning till elektrifiering. Det gör att behovet av förnybar energiproduktion, återanvändning och återvinning blir allt viktigare. När batteriet på en eldriven bil som gått många mil är i slutet på sin livscykel har det fortfarande stor kapacitet kvar. Tillräckligt för att det ska kunna få ett andra liv som energilager. I ett samarbete tar Volvo Cars, Stena Fastigheter, Battery Loop och Essity viktiga steg för att skapa ett cirkulärt system med förnybar energi för laddning av el- och hybridbilar. På Essitys affärscenter i Mölndal har vi tillsammans skapat ett framtidssäkrat kretslopp där 5 batterier från Volvo Cars eldrivna bilar är basen i ett intelligent energilager som laddas upp av energi från solpaneler. Energilagret förser sedan laddningsplatser för el- och hybridbilar och elcyklar med el. Kraven på världsledande hållbara lösningar är avgörande för framtiden. Detta är ett exempel på hur vi genom samarbete skapar en cirkulär energilösning samtidigt som vi minskar belastningen på miljön och stödjer målet om nollutsläpp.